Tänk på att försöka svara så utförligt som möjligt här nu på frågorna, så ni verkligen får så mycket poäng som möjligt. Anton. Så, då var tiden ute. Då vill jag att ni lämnar in. Och kom ihåg att skriva namn också på lapparna. Madde? Mm. Du. Vad? Jag gillar dig. Jättemycket. Jag gillar dig också. Låten är min. Vadå? Tröjan? Ja. Så mycket du, Anton. Det blir fest ikväll. Fest! Vi kan väl gå ut tillsammans? Men jag kan ju inte. Jag har släktträff. Min kusin fyller år och hela familjen kommer vara där. Du skulle följa med. Ja, men... Det var ju innan jag visste att det skulle bli fest ju. Följ med. Jag lovar, det kommer bli så kul. Vi ska dansa. Om det är så... Om det är så viktigt för dig, då får du gå på festen och ha kul för oss båda. Vill du inte vara med mig? Det är väl klart jag vill. Men ikväll måste jag vara med familjen. Men... Du skulle ju också följa med. Men det var ju innan. Jag vill inte att du går på fest. Inte själv. Nej. Men tänk om jag gör det då? Det är inte min dumma kusin som fyller år. We'll be right back.
Varför svarade du inte igår? Ja, det är kul, verkar som. Men jag saknade dig. Ja, det märktes inte. Madde! Hej. Vad sa du? Vad håller du på med? Vem är han? Vadå, jag har inte gjort något. Du tror inte jag har sett bilden, eller? Du var med honom igår, eller hur? Men lägg av. Varför gör han tummen upp, då? Inte vet jag, han tyckte väl att det var kul igår. Jaha. Ja. Och tyckte jag också, men du är så tråkig så du fattar ju inte det. Nej, men det gör han. Men sluta. Sluta själv. Sluta båda två, vi kommer för sent. Vet ni vilket landskap de har näktergalen både som landskapsdjur och landskapsfågel? Anton, kanske? Inte det? Är det någon annan som vet vilket landskap de pratar om? Det är Öland som då har näktergalen som landskapsfågel och landskapsdjur. Näktergalens latinska namn är då Luscinia luscinia. Det är väldigt lätt att förväxla näktergalen kanske med den skönsjungande och omskrivna fågeln sydnäktergalen. Som i de engelska texterna och poeterna och de skriver om The Nightingale. Näktergal kommer och kan härledas från tyskan Nachtigall. Som då betyder den som sjunger eller gal om nätterna. Och här på tavlan så har vi en bild. Det är på en näktergal. De är ganska små. De är ungefär 17-18 centimeter långa. Madde, telefonen. Ska jag behöva ta den från dig också? Tack. Alltså... Kolla. Här, kolla. Alltså, kolla på den här. Vad tråkig han är. Han är så jättetråkig är han. Han vill aldrig hitta på någonting. Bara sitta hemma. Varför vill han inte följa med på festen? Han sa att han skulle träffa släkten. Han verkar ens inte glad över att det var fest, liksom. Han vill inte följa med överhuvudtaget. Men var är de därifrån? De tar henne på landet. Vad är det för bild? Men, lägg upp den! Ska jag? Ja, men kom igen, lägg upp den! Anton, vill du inte komma ner och se på tv med oss? Du borde ju vara hungrig. Nej, jag är inte hungrig. Alltså, ser du vad han gör med munnen? Alltså, hur gör han? Jag vet inte, han påminner. Wait, vänta, ta nästa. Alltså, han tror, kolla denna. Han tror att den är jätterolig. Och vad är det för bild? Ja. Lägg upp den också! Ska jag? Ja! Vänta, vad är det för nu? Vänta, lägg upp alla.
Det är slut. Det är slut. Anton, du kan inte göra slut. Men Anton, du kan inte göra slut. Då är jag slut. Anton, hur är det med dig? Kan du komma ut så vi dricker lite te och pratar? Nej, låt mig vara. Och sen är det fotboll på TV också. Ja, men låt mig vara! Ni har ju varit ihop jämt. Det är väl ju bara kul. Får man inte det, eller? Det är väl ju bara kul. Men det hade ju. Men han också tittat på bilden. Men du. Mm. Vänta. Kolla om jag gör så här, då. Vad? Med på provet nästa vecka, så jag vill att ni är uppmärksamma här nu. Vi ska läsa kapitel 1. Jag vill att ni är uppmärksamma. Hallå, okej? Okay. Kapitel 1. Sida 22. Som sagt, det kommer faktiskt vara viktigt för provet nästa vecka. Sidan 22 vill jag att ni slår upp. Till sidan 32. Åh, vad skönt att ni lugnar ner och börjar lyssna nu. Ska vi se. Anton, Anton, vad ska du? Anton! Anton, kom tillbaka! Anton! Kom tillbaka! Lugna ner er nu, vad håller ni på med? Få hit den här. Det räcker. Så, kom igen. Så, lägg av. Lägg av. Ta sätten nu. Nu ska vi fortsätta. Gå och sätt dig. Nu ska vi fortsätta. Kom igen. Sluta. Struntar vi där och fortsätter. Sidan 22 ska vi slå upp. Kapitel 7. Hur var man sa 7? På spanska. Siete, okej? Okay? Nu ska vi se. Kan Felix börja och läsa på sidan 22 längst upp där? Kom igen nu Felix, sluta.